Välkommen till familjebygden. Det är jag som är Johan. Här har vi grillmästaren och pappan Anders Bygden. Idag ska vi äta fläskkotlett utan ben och grillade champinjoner. Det är kanin. Kanin. Hej. Jag är förvirrad. Jag var nervös. Vi gick hemma här. Så utan var vi nere och gå bara och hon där så där när vi gjorde någonting. Men då låg vi hemma här. Ja, eller jag är det Jim, John, Jan. Hallå, det är Ogmelsen! Flugor!